44. Ja, det där är en alibi-kedja som är för bra för att vara sann. Ja, det borde du göra. Det är troligt för hans familj med Birgersson och ett svin. Han spelar inte spelet snyggt. Var det därför din bror sa att du väntar en kula på Rickard? Aldrig hört. Din bror, ja. Han påstår att det har försvunnit en summa pengar i samband med gripen. Att det var Rickard som... klart. Nu när en jävla ex nu blir skjuten, då börjar han intressera er för de där pengarna. Hur mycket handlar det om? 700 000.